av äldre liksom, svenska män så har jag också fått så här, de frågar så här, men är du billig eller så de säger men jag gillar thailändska småpojkar. Fy, det är alltså liksom. Hej och välkomna till Tänk till Talkshow. Idag ska vi prata om rasism mot öst- och sydostasiater i spåren av coronakrisen. Har corona blivit en ursäkt för att vara öppet rasistisk? Med mig för att prata om det här har jag min grymma panel. Välkomna! Tack så mycket. Jag tänkte dra några påståenden. Rasismen mot asiater har gjort att jag känner mig otrygg på allmänna platser. Okej. Det är uppdelat här. Nej, men alltså man blir ändå otryggare. Det blir liksom mer att man är rädd för de här blickarna. Alltså jag tror att du förstår hur jag menar. Ja, för det är de här blickarna. Och jag vet inte hur mycket man inbillar sig. Men jag tror liksom inte att det är inbildning. Och bara det gör att man blir otrygg. Även om det inte är något specifikt att de säger någonting rakt ut. Man känner sig otroligt utstirrad. Alltså vissa kan till och med liksom, dra upp halsduken eller liksom vifta bort så. Om man står till exempel och tar mat så kan folk vilja liksom skydda sin mat för man tror att man kommer göra någonting. Men jag tänker, Timo, du sa ju nej. Ja, exakt. Hur tänker du? Jag får blickar också, men jag gillar att stirra tillbaka. Liksom. Tja, ja, jag Stirrar de bort då, eller? Ja, men det blir liksom, det blir bara stelt. Jag är stolt över att vara så här, från Sydkorea. För mig är det inget... Alltså jag hatar rasismen och det kommer ju liksom fortfarande vara ett problem för mig. Jag tycker det är obehagligt och jobbigt. Men vad jag gör nu istället för att ta upp mig och bli rädd för det, liksom det är att så här, nej, jag tycker inte det är kul. Lägg av, sluta. Jag försöker liksom ta till, alltså, vara lite mer bestämd. Och liksom ta lite mer så här... Men har du sagt det till någon någonsin? Ja, jag har sagt det till massor nu för det. För att det är väldigt vanligt att speciellt så här, svenska tonårskillar, så här, barn tycker bara men Timo, du är sådär asiat, du är så här, nej. Det är inte kul. Det här är små rasism, du vet va? Jag tror att det är viktigt att vi uppmanar det mer istället för att skratta av det och göra så. För att då tar de det, men det är kul, det här det är roligt, vi kan driva med honom. Men ifall man faktiskt är liksom på och säger att det här är inte kul, du är inte rolig, lägg av. Då blir det stelt för dem. Jag kör mycket online, spelar mycket online och grejer. Och när jag gör nya Discord-samtal och liksom har på kameran då läggs det kommentarer och då tar jag upp det liksom. Innan vi går vidare till nästa påstående så skulle jag bara vilja att vi tittar på en grej. Ni hao. Tja! Jävla Chinese! Chinese! Jävla Chinese! Kan du laga tackmat eller? Alltid ditt för vi fick corona. Gå och ät din jävla... Corona! I don't want to catch corona. Stick härifrån. Det är din släkt som har tagit corona till Sverige! Ja, tjena fladdermusätare. Det är du som har gett corona i Sverige, det vet du va? Det är fast corona. Kineser får inte vara i Sverige. Har du någon husdjur? Jaha, du har ätit middag nyligen eller vadå? Du har ingen husdjur, du måste äta middag nyligen. Va? Vad gaggar de? Du hade ju inga husdjur, du är kines. Förstår du inte skämt? Behöver jag förklara skämtet för dig? Wait, maybe you understand me now. Hello? Ching chong, ching chong. Hey, you want to... You don't eat my dog, please. Fladdermus gillar. Corona. Friterad fladdermus. Sötsussås. Hallå, din lilla japanska hora. Ska du säga något, eller? Det är så vidrigt som det bara går. Alltså, man vill verkligen så här... Det här var alltså 19-åriga Sofia Wu som filmade rasistiska reaktioner hon fick på en videochatt-hemsida. Det ni fick se var en kort del från det 5-minuter-klipp hon har på sin Instagram. Har ni sett den här videon innan? Ja. Jag har sett liknande. Vad tänkte ni när ni såg den? Jag förstår så här, när vita gör det, alltså svenska tonårskillar, för de förstår inte. Det jag blir arg över det är när jag ser andra people of color som samtidigt gör så. Alltså när jag ser mörkhyade personer eller andra typer av asiater, när de liksom säger sådana saker, då blir det liksom så här, hur tänker de? Alltså ni vet exakt vad för typ av liksom, så här, rasifiering det blir. Alltså, när jag såg det här, jag blev på riktigt jättearg. Alltså, jag är vanligtvis väldigt lugn, glad, positiv kille. Jag brukar inte bli så arg över saker. Men jag blev på riktigt arg över det här, på riktigt ledsen, sårad. Och det var inte bara barn, utan det var även alltså, äldre grabbar, vuxna människor som sa samma saker. Som borde ha något vett i huvudet. Men de har inte det tydligen. Alltså jag fick jätteont i hjärtat. Och jag tror att på en gång så kändes det som att det var jag som satt och fick kommentarerna. Det kändes liksom, jag tog åt mig. För det kändes som att det var direkt till mig.
alla de här roliga apparna som man kan prata med random människor. Jag har också velat testa de grejerna. Men jag har inte gjort det för att jag vågar inte. För att jag vet att jag kommer få en sån kommentar. Och det, jag vet inte. Det gör väldigt ont. Jag blev så arg. Men det var någonting med den här videon som gjorde mig glad. Och det var att det här är första videon som jag i alla fall sett där det finns videobevis på den rasismen som är all over Sverige. Den har alltid funnits här, men folk har varit så här, nej men det är inget problem, jada. Jag bara, fast vet du vad, det är inte kul. Alltså så här, att dra i sina ögon, förlöjliga våra ögon, förlöjliga liksom vårt språk. Alltså... Men det jag tycker att när vi väl säger ifrån, då är det så här, men snälla kan du inte ta ett skämt? Det är det man måste sluta acceptera. För att jag tror också att det är det, när någon gör ett sånt där skämt, att man bara... Jo, jag fattar att du skojar. Nej, utan att, som du sa innan, att nej, det var inte kul. Nej, jag tar inte emot det här. Precis. Ser du som att jag skrattar? Men alltså, alla ni kände igen det? Jag kände igen det från liksom, eftersom hur jag har sett hur min mamma blir behandlad, hur mina kompisar blir behandlade. Men jag känner så här, nyckeln till allting, det är inte att vi liksom ska cancel folk. Vi ska inte bara säga, man tittar om bara alla vet inte vad som faktiskt är rasistiskt. Blev någon här förvånad när de såg den här videon först? Nej. Alltså grejen är så här, jag blev inte förvånad över att så här, oh my god, jag har aldrig hört det här innan. Men jag blev förvånad över hur unga personerna var. För jag såg klippet också liksom, med deras ansikten och sånt där. Och hur lätt det var för dem. Alltså hon gick in i en ny chatt och inom 5 sekunder så var det fler kommentarer. Under corona har rasismen mot öst- och sydostasiater blivit värre än någonsin. Direkt, ja. Alltså jag tror att det har absolut blivit värre. Det har inte liksom fötts ur coronakrisen, men det har absolut blivit mycket tydligare. Och så har corona också nog blivit en ursäkt för folk att vara liksom allmänt öppet rasistiska. Jag tycker att det har blivit värre med corona. För att nu på mukbang så ser man väldigt mycket på TikTok att om massa asiatiska kvinnor som äter olika saker. Så då skriver jag så här, ni kommer göra ny corona, sitta vad ni äter inte normala saker. Ni kommer göra så att corona kommer tillbaka, det är på grund av er som corona finns. Så vi kan liksom inte äta nu våra kulturella maträtter utan att vi liksom ska få skit för det. Och det tycker jag är väldigt jobbigt. Jo, jag håller med. Har ni också sett de här videorna? Ja, jag har sett skitmånga. Det eldar liksom på hatet på liksom de andra matvanor som andra kulturer har. Fast det är inget fel på det. Utan andra kulturer äter helt olika och det är så det är. Vilket är normalt i ett land är liksom onormalt ett annat. Men jag tänker förutom mukbang då, vad är det mer för exempel som har hänt er under corona? Tittade ut coronavirus som kom. Sen har jag sett videos på att asiatiska kvinnor har blivit misshandlade. Folk kommer fram till dem på stan och verkligen attackerar dem och säger att det är ert fel att vi har corona. Det är ert fel med det här och det där. Alltså, alla blir dragna över en kam och man blir ett gående virus. Det är som att folk behandlar den som att man själv är verkligen farlig och äcklig och smittsam och smutsig. När man har upplevt vardagsrasism genom hela ens liv och är medveten att man sticker ut och att andra kan ha fördomar mot en, så blir man väldigt uppmärksam, eller det tycker i alla fall jag, att man blir väldigt uppmärksam på signaler som folk sänder ut. Alltså bara blickar, kroppsspråk, allt sånt. Och nu under corona har jag märkt det ännu mer. Känner du igen det de andra säger? Ja, verkligen. Alltihop. Jag har en bekant som i våras när det började, som skulle hämta sina barn på dagis. Och bara då liksom att de andra föräldrarna liksom sa till henne att jag vill inte att du och din dotter ska vara här. För att ni är asiater och ni har coronaviruset. Man bara, va? Man bara, make no sense. Men, Rasismen är värre mot tjejer än mot killar. Hold on, jag kan inte säga ja eller nej för den här. Du måste svara ja. Okej, så rasismen är värre mot tjejer än mot killar. Alla håller med. Jag tror fan det. Alltså det är svår. Jag har inte koll. Grejen, jag är ju man. Jag har inte inblicken av hur det var att vara kvinna som asiat. Fast det känns ändå som att jag har hört mer berättelser från kvinnor att de har haft det värre. Men om jag bara tar exemplet jag och min bror, som båda är liksom halvkoreaner, så har jag varit med om mycket mer rasistiska påhopp än honom. Folk har skrivit så här, men har du thailändska systrar som du kan ge bort eller men ni är väldigt billiga. Ja, och sen så ser jag väldigt mycket kommentarer så här, men
jag ser mycket thailändska som jag följer på TikTok. Så kan jag se att så här, folk skriver men hur mycket tar du? Kan jag få dig för en 100 eller jag har pengar, jag har stor kuk, kom och ta mig. Det är mycket sånt där. Det är där jag tror varför så här, alltså när rasismen mot tjejer versus killar, att så här, som tjej och som med ett asiatiskt påbrå, blir då blir du fetischerad, exotifierad, du blir sexualiserad. Att jag tror att jättemånga har den här bilden av att så här, men asiatiska eller sydöstasiatiska kvinnor är liksom submissive, de är liksom jättesmå, du kan liksom dingla dem med fingrarna och du kan göra vad du vill med dem liksom. Och att så här, det plus rasism, det går ju in i det också. Det är det som jag absolut har fått höra. Har du blivit exotifierad? Absolut, alltså ska jag inte så oh my god, liksom, det är därför jag inte har Tinder. För att minns du någon specifik gång? Ja, men oh my god, senaste var i somras, sen tog jag bort det obviously, men då var det liksom att så här, men jag swipade höger på en kille och han swipade på mig och vi började prata och sånt där, och sen så sa han från ingenstans, vi pratade typ så här hobbys, han bara förresten jag har aldrig varit med en asiatisk tjej, typ jag har hört att det är jättenice, och jag bara ursäkta, och så var på 2 andra som jag hade matchat med samtidigt. En skrev typ så här, jag har yellow fever, kan du bota mig? Varav den tredje sa också, han sa typ så här, men han skrev bara, jag gillar asiatiska kvinnor, typ jag gillar asiater. Jag bara, alltså du vet att du inkluderar en hel kontinent. Alltså när du säger asiatiska kvinnor, då pratar man folk kvinnor från Kazakstan, från Pakistan, från Indien, från Sydkorea, från Laos. Det är en stor kontinent. Alltså allt liksom. Men jag tänker, har liknande saker hänt dig också? Ja. Och också Tinder. Det har också hänt. Fucking Tinder, alltså. Det är liksom... Jag tror inte för att de kan gömma sig bakom sin jävla skärm. Jag var på en dejt med en från Tinder. Och då sa hon till mig, hon bara, alltså jag har verkligen en grej för asiater. Alltså. Jag bara, I'm right here. Alltså. Och så bara, ifall jag går på en dejt med en kille, då vill jag att han ska vara asiat. Och om jag går på en dejt med en tjej så vill jag att hon ska vara asiat. Jag bara, I'm still listening. Alltså jag sitter fortfarande här. Hur kändes det här för dig då? Nej, men det var jätteobekvämt. Alltså det var extremt obekvämt. Och lite så här porrfantisering. Jättemycket porrfantisering. Alltså så här, jag också det här med fötter. Jag har fått jättemycket på Tinder. Ja, på Tinder. Det är jättemånga som har skrivit, vad har du för storlek på eller vad har du för skostorlek? Jag bara, why? Jag tror att alla tror att så här sydöstasiatiska kvinnor är jättepetit. Men händer inte det här killar också? Jo, jag tänkte precis säga, det finns verkligen 2 sidor. För K-pop, alltså Koreavågen har ju blivit en sån stor grej nu. Med idoler och överallt liksom. Vad är Koreavågen? Koreavågen, det är liksom koreansk dramaserier, koreansk musik, koreanska kläder, koreansk mat, koreansk hudvårdsprodukter. Det har blivit en jättestor grej. Jag har dejtat en tjej och de liksom gillar K-pop också. Blir det när man ser ett rum fullt med K-pop-grejer så måste man så här fråga, okej, nu gillar du mig för vem jag är eller gillar du anledningen att jag är korean? Jag var på den här jävla Koreafestivalen i Stockholm och då var liksom, jag träffade på en av min tjejs kompisar som man hade för länge sedan. Och så bara, de pratade lite och bara, men vart är du ifrån? Jag är från Korea. Så tar de en lite till sidan och säger, du fick en sån. Man bara, vadå en sån? Alltså det blir så här att man känner sig som att de otroligt sexualiserad och otroligt exotifierad. Av äldre liksom, svenska män så har jag också varit så här, de frågar så, är du billig eller? Jag tror generellt, särskilt när jag liksom berättat att jag är thai. Så de säger, men jag gillar thailändska småpojkar. Det är så här, alltså, det är så det är mycket som liksom är bakom stängda dörrar. Och liksom, jag förstår liksom den här, sexualiseringen av liksom, som asiatiska kvinnor får uppleva. För jag har liksom ändå fått uppleva ungefär likadana saker. Att säga, jag gillar era små pojkar, jag gillar era små... Men vart har det hänt? Ja, men det händer överallt. Folk kan ha mig från TikTok och liksom skriva det. Folk liksom kan skriva det på Instagram, allt möjligt. Jag minns när jag var yngre och hade Kik så var det typ så här random män som addade mig och skrev så här... Alltså då måste vi också så här poängtera att jag var liksom 10-13 och skrev så här, lilla asiatiska hora typ så här, och skickade en dickpic och bara jag vet att du ska... Bara så där helt random. Helt random. Och jag är så här, hur hittade du mig? Like, hur ska man bemöta det? Alltså så här, man blir liksom ställd på ett sånt obekvämt sätt att och också så här, man blir ju chockad. Det är inte jättelätt för alla att liksom besvara och säga ifrån direkt, utan det är också så här, när man har hört det så mycket och man inte ser någon annan reagera,
eller så. Alltså så här, jag har fått höra rasistiska kommentarer mot mig i liksom sällskap med vänner och de har inte reagerat. Vissa har reagerat men alla har liksom inte reagerat. Och då blir man så här, man känner sig så jävla ensam och man börjar ifrågasätta. Men är det verkligen rasistiskt? Ska jag verkligen säga ifrån? Vårt sista påstående. Det är mitt ansvar att säga ifrån om jag blir utsatt för rasism. Alla håller med. Bland annat. Varför? My, vill du börja? Alltså, det är mitt ansvar. Ja, men är det någon som säger någonting rasistiskt till mig, om jag låter det gå vidare, då går det vidare till någon av er. Det är den. Ja, exakt, jag håller med. Alltså, fattar det är exakt min poängtering också. Helt ärligt, så i början av liksom, när jag liksom började bli så här, sexualiserad av äldre män och sånt, jag insåg inte då, när jag var liksom lite yngre, att så här, det är ju fan det här, så det är ju äckligt, det är ju rasistiskt. De liksom skriver till mig att jag vill ha en liten thai-pojke och allting. I början så förstod jag inte det. Då, alltså, liksom, ansvaret är såklart på att man ska säga till. Men sen ska man inte heller skämmas om man inte klarar av att säga till. För det är också en väldigt stor, alltså en väldigt viktig del. Ifall jag har fått ett rasistiskt påhopp och jag inte säger ifrån, då ska inte jag skämmas över att jag inte klarade av det. Verkligen inte. Det är så lätt, speciellt som barn, också, att gå med på det. För när jag gick i skolan var det väldigt vanligt med barnen liksom sprang ut och blev asiatiska skämt drogs hela tiden. När jag drog dem med. Anledningen är för att man är så himla... Det är så många mot en själv. Det är verkligen på senare åren där man känner att när man känner sig själv redo att man ska kunna gå emot den här liksom, trycket. Där du kan själv trycka emot. Då känner man att då ska man få börja säga till ifall du känner dig redo. Vi säger att du är i en grupp med 10 personer. Någon säger någonting rasistiskt mot dig själv. Om bara en av resterande 9 personer känner så här, men gud, nu förstår jag att det där inte var okej. Då har du gjort en skillnad och då kommer den förhoppningsvis också säga till vid nästa tillfälle. Ju fler liksom som vågar säga ifrån och inte bara liksom sydöstasiater, då liksom blir det så här, då kan vi istället normalisera att säga ifrån. Och då kommer liksom folk säga, det är inte bara asiater som säger ifrån, så det är inte bara de som är lättkränkta. Nej, det ska vara mänskligt beteende. Så det är allas ansvar helt enkelt? Jag tycker det är allas ansvar. Det är allas ansvar. Allas ansvar. Plats och hör det. Också beroende på lite ålder. Alltså, nu kan jag känna att det är mitt ansvar. Hör jag att någon säger någonting rasistiskt, så kommer det vara mitt ansvar att flika in och säga ifrån. Men jag som 10 år, när jag blev utsatt, då skulle jag säga att ansvaret låg på lärarna som inte sa något. Absolut. Så att det beror ju helt på vilken situation och allt. Tack så mycket. Och tack till alla som har tittat eller lyssnat. Glöm inte att prenumerera på kanalen så ni inte missar våra andra avsnitt. Och vill ni bara lyssna, då hittar ni oss där poddar finns. Ha det bra. Hej då!